Idag är det 20 år sedan mordet på utrikesminister Anna Lindh. Någon har blivit knivhuggen uppe på NK på Filippa K. Vi behöver ambulans hit med en gång. Utrikesminister Anna Lindh attackerades strax efter klockan 4 i eftermiddags av en knivbeväpnad man inne på varuhuset NK. Men det är en svår och lång natt för utrikesminister Anna Lindh på operationsbordet och den fortsätter fortfarande. Det är med stor sorg som jag har tagit emot beskedet att Sveriges utrikesminister Anna Lindh 05.29 denna morgon har avlidit av de skador hon fick vid gårdagens attentat. En ström av människor söker sig i en sakta rörelse här in mot porträtten av Anna Lindh för att lämna en sista hälsning. Jag känner mig jätteledsen och mina tankar går hela tiden till familjen, till hennes man och till hennes två pojkar.